Hej och hjärtligt välkomna till Q&A. Hjärtligt angenämt. Hej och hjärtligt välkomna till en ny video på min kanal. Idag är det Q&A, tänkte jag. Jag tänkte börja med en liten... Och att jag lägger upp en vlogg i veckan. Och varannan vecka kanske det är en Q&A-serie helt enkelt. Och jag vet inte varför jag snurrar runt med det just helt enkelt. Så tänkte jag börja med frågorna som man fick ställa till mig på Twitter. Och vi har ju första frågan här då. Hur kändes det att lämna din gamla kanal? Då har vi svaret på den frågan. Tack för att du ställde, var med och tävlade helt enkelt. Sen har vi nästa fråga här. Linus Olofsson followed you. Vad tycker du är bäst med MV2? Okej, era raggar rövriga fjollor. Här ska jag berätta vad som är bäst med MV2. Det jag tycker är bra, det är att det finns hybrid i spelet. Det finns bra vapen, det finns dåliga vapen. Tillsammans gör det spelet bra. Det finns dåliga saker, det finns noobtubes. Och det är därför jag tycker att spelet är det bästa spelet som finns. Vilket program använder du till att redigera dina videos, bilder med mera? Jag använder ett program som heter Sony Vegas. Det är väldigt bra. Och bilder, Paint. Då kör vi. Vad fick dig att starta med YouTube? Alltså jag ska ta den här frågan seriöst. Jag helt enkelt ville starta med YouTube för jag tyckte det såg svinkult ut och det har varit riktigt kul och jag blev inspirerad av personer som Tape-rullen eller Tape. Vi har A-Moody Swede, vi har Hey guys, G-Uni hit 1-2-3 som hade en sko på sitt huvud när han gjorde sina livecoms. Det kan jag också ha någon gång faktiskt. Och vad var det jag tänkte på? Jo, vilket kodspel av alla tycker du är bäst? Vilket kodspel jag tycker är bäst? Om ni inte uppfattat det än, tycker jag ni borde ta er riktig slurk. Kommer du svara på dessa frågor? Kommer du svara på dessa frågorna? Ja. Bacon eller ost? Har du några planer med att börja något annat istället för kod? Vad skulle du spela i ett annat liv om du inte fick välja kod och NL? Titanic the game, bitches. Hur tror du de nya mappacken till BO2 kommer bli? Jag tror de kommer bli riktigt bra, som alla andra mappacks som faktiskt har släppt till Black Ops. De har varit bra helt enkelt, de har varit helt okej och... Precis. Jag tror de kommer bli riktigt bra faktiskt till och med. Riktigt bra. Jag tror de kommer funka, alltså... Det har släppt, vad har det släppt? Tre av fyra stycken mappacks av på Black Ops 2 nu. Och jag tror det sista kommer bli väldigt, väldigt bra. Jag har faktiskt tyckt om alla mappacks väldigt, väldigt mycket. Och jag har spelat dem en hel del. Och jag får helt enkelt ge dem en tumme upp. Nej, men alltså de har varit riktigt bra. Helt okej ändå. Jag vet inte riktigt. Men ja. I said that sounds pretty good. Men gott folk. Det var dagens Q&A. Och jag hoppas helt enkelt ni tyckte om den. Om ni vill se mer sådana här videos. Glöm inte. Ge videon en tumme upp. Skriv även en kommentar på en rolig fråga som ni vill ha besvarat. Eller bara en seriös fråga. Jag kan ta några roliga frågor och några seriösa frågor i... Seriöst! Jag slog i knät i datakanten. Det där gjorde riktigt ont alltså. Aj, det var så trångt här. Det är så trångt. Om jag har mycket kaffe... Den här mobilkameran står även på två stycken kaffemugga. Och då ställer frågan: gillar du kaffe, Ante? Nej, det gör jag inte. Lol. Ha det bra. Glöm inte tumma upp videon. Prenumerera. Så ses vi i nästa video.